Nu är vi här igen och nu ska vi spela in. Vi har en unboxing. Hejsan hejsan och varmt välkomna till Svenska utmaningar. Idag så kör vi en liten unboxing. Där. En liten unboxing. Ah, fan. Jag har fått ett paket här ifrån Koreapost. Chip från Seoul, Korea, instant food, vad kan det vara för något? Jo, vi ska se. Jag är lite exalterad över den här, jag vet själv vad det är för något, men riktigt sugen på att köra den här någon gång i framtiden snart. Ja, vi har lite frågor och svar och ja, vad har vi med? Lite tacksaker, men vi kan börja med att öppna det här paketet. Jag har saxen här. Det är så himla jobbigt att inte kunna öppna sina paket när man får dem. Det har legat i 3-4 dagar minst. Så ja, nu är det dags. Tada! Titta här, väl paketerat var det. Vi har... Åh, en helt gäng! Så här fire noodles. Samyang står det i alla fall. Där kan jag läsa. Hur många är det i då? Är det 5? Jag tror. En. Vad fan är det här? Jag vet inte hur många det är. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, jag tror det är ett 5-pack Samyang nudlar. Som jag beställt direkt ifrån Korea. Jag använde eBay så. Jag vet inte vad det är för något det här. Det är en brinnande kyckling på i alla fall som gråter. Det ska vara förbannat starka nudlar i alla fall. Men jag har även beställt ett annat paket med nudlar. Jag visste inte vilken jag skulle välja på. Det var, fanns en som, ja, som den här brinnande kycklingen. Eller ja, han brinner så pass. Det är en bomb här snarare. Och sen fanns det någon annan, jag kommer inte ihåg hur det här märket såg ut. Det var gånger 2 någonting. Men jag beställde båda 2 för säkerhets skull. För jag har gjort några nudlarna förut. Och de har lite av en besvikelse. Det stod i beskrivningen att det skulle vara världens starkaste nudlar. Men ja, det var inte det. Men de var riktigt goda den gången. Så den här gången då slår jag på stort och nu ska jag fan äta 5 paket nudlar hade jag tänkt. 400 gram står det att det är. När man väl kokar upp dem så det blir rätt så mycket i en skål sådär. Men det kommer nog bli jobbigt ändå. Jag tror de är starka. Jag hoppas det. Men jag fick en liten donation av en person här som jag inte vet vad han heter just nu. Men jag klipper i rutan här. Det täckte i alla fall ett paket så tack så mycket. Det är med fan dyra de här nu. Det har varit lite billigare när man köpte dem i 6-packen och köpte dem styckvis. Man får ju slå på importavgift. Ja, vad de kostar och sen frakt på det. Frakten var nästan till gratis har jag för mig på någon av paketen som jag beställde. Men posten, de kan man ju inte lita på. De slänger på en importavgift också. Så det dubblades självklart. Så ja, det vart dyra nudlar. Men de ska fan smakas. Så ja, den här. Den kommer i framtiden sen. Den ser jag fram emot. Ja, sen har jag fått skriva ut. Ja, 1, 2, 3 papper. Det har varit en liten fråga till på det här pappret. Men 3 papper, det börjar öka faktiskt med frågor. Så, och jag tar bara frågorna ifrån föregående Q&A. För att sitta och leta bland alla videor som jag släpper och sådär. Fan, det blir 100-tals kommentarer. Så jag vet det är någon fråga som slank emellan där som jag kommer ihåg. Är du singel? Och ja, jag är singel. Men, ja, men vi börjar med de första frågorna här. Så. Den första frågan kommer från Viktor Likama. Och han skriver, kan du försöka få tag i ölen som heter Snake Venom? 67,5%. Ja, jag skulle gärna vilja få tag i den. Och jag har slängt ut en fråga till en person som bor i Storbritannien för tillfället. Det är lätt fel. Han bor i Storbritannien. Men jag har slängt ut en fråga till honom. Och ja, vi får se vad han säger. Han skulle leta efter den ölen. Så jag hoppas verkligen att jag kan få tag i den. Annars så ja, jag håller ögonen öppna. Det kan jag säga i alla fall. Jag är sugen som fan på den. Den ska inte vara så god, men har jag hört. Men ja, vi får väl se. Sen har vi Kalle 1005 som skriver, hej Johnny, du är helt fantastisk.
Bara så du vet. Ja, tack, tack. Du kan testa att dricka 8 normalstora flaskor Pucko. Ingen tidspress. Det sägs ändå inte gå på grund av all kakao. Men du fixar det nog. Lycka till med kanalen under tiden. Den förgyller vardagen för många av oss. Jag vet att det finns 2 olika varianter på den Puckon. Och det är en på 25 ml och en på 40 ml. 40 ml gånger 8. Måste jag räkna i huvudet. 3,2 liter. Mycket Pucko. Ja, det skulle vara kul att testa på faktiskt. Men ja, vi får se. Sen har vi Dr. Evil. Han menade nog 1 kilo räkor inklusive skal. Så att du inte köper 1 kilo skalade räkor. Sen fick jag några gensvar där. Kalevi som skrev. Inte räkor med skal. Förstöra något så gott. Och likadant. No videos. No videos. Tror inte personen menar att du skulle äta skalen. Och det var en fråga ifrån föregående Q&A tror jag. Skulle jag ge mig på den? Jag har. Fan. Tjoho! Titta vad jag hittade. 1 kilo räkor. 1000 gram räkor. Djupfrysta med skal. Ja, det är en sån där påse. Jag tog den, det finns en annan variant där det, vad fan står det, 90-120 räkor. Men den här ska innehålla 70-90 räkor, så den är lite större räkor. Men jag tänkte, ja, jag köper den här påsen. Om jag äter med skal eller inte, det får vi se. Jag kommer garanterat försöka, men jag vet inte hur det kommer gå. För de jävla spröten på räkorna, de, ja, det är de som är lite tveksam över. Men annars så, ja, de finns i alla fall. Så, ja, de kommer komma. In i frysen direkt med dem. Ja, sen har vi Håkan Zackrisson. Om man sponsrar kan du göra en grillvideo. Grilla några fina hamburgare och majs och sånt. Och se hur det går ner. Ja, fan, en grillvideo. Det brukar vara standard varje fredag eller varannan i alla fall. Ja, varför inte? Det skulle vara trevligt faktiskt. Men lite utomhusfilmning kanske. Kanske sitta på altan istället för i studion. Ja, jag kan prova på det faktiskt. Om man kommer ihåg det, och om det inte blir någon regndag som förstört. Men jag hade tänkt att grilla nu i fredags. Nu regnar det bort totalt. Så halva hela helgen har regnat bort. Men ja. Sen har vi Virbio, Virbio. Testa Red Bull and Milk Challenge eller Banana and Sprite Challenge. Ja, just det. Det var den videon som jag lyckades spela in nu i helgen. Kan det varit i lördags? Ja, det var det nog. Fy fan, jag satt och väntade i säkert 4 timmar innan jag lyckades spela in den där. Och jag gjorde det i alla fall. Så den finns inspelad. Red Bull and Milk. Den har jag fått en donation på, så den kommer också komma. Vad var det? 1 liter mjölk med Red Bull i. Så ja, jag ska göra en variant på den med. Så det kommer. Och Banana Sprite, den och den videon jag kommer släppa på fredag nu. Så om ett par dagar så kommer den nu. Den har varit väldigt eftertraktad, låter det som. För väldigt många har begärt den videon. Har velat se den videon. Så ja. Sen har vi Mattias Värmefors som skriver. Hoppas du gör en Carolina Reaper-utmaning. Eller hoppas du gör Carolina Reaper-utmaningen som jag tipsade om förut. Skulle vara awesome. Ah! Man blir grymt bra underhållen av din kanal. Ja, tack så mycket. Och jag skulle faktiskt vilja prova på Carolina Reaper-frukten någon gång. Jag har aldrig provat den, så jag har gjort varianten innan där. Scorpion, jag tror det är den som ligger snäppet innan. Men Reapern har jag aldrig fått tag i faktiskt. Men jag skulle vilja prova, så vi får se om jag hittar den i framtiden sen. Sen har vi Frisse Frisén. Har ni lagt ner Let's Taste nu? Tack för en bra kanal. Nej, det har vi inte gjort. Och vi vart faktiskt väldigt... Ja, vi fick en riktig... Vad fan ska man säga? Väldigt wow, skjuts kan man säga. Riktigt så här inspirationskick. Ja, där satt den. När vi såg att en viss person prenumererade på våran kanal och har gjort det sen i princip vi startade kanalen. Och det fick jag oss att bli väldigt så här taggade igen. Det var faktiskt LA Beast som prenumererade, står det. Och jag klipper in en ruta här så får ni se.
Ja, fy fan, det gav oss väldigt mycket extra boost. Så vi kommer nog försöka spela in lite till i framtiden nu. Vi har spelat in ett par videos, den ligger inte nere. Det är bara att jag har inte tid direkt. Och Claes kan inte redigera. Men det kommer komma mer videos i framtiden, så vi har inte lagt ner. Men ja, så är det. Det kommer komma fler i framtiden någon gång. Sen har vi Robin Elfving. Gillar din egna kanal starkt. Känns alltid kanon att lägga sig i soffan och glo på dina påhitt. Tänkte fråga, vad pysslar du med förutom att redigera videos? Spelar du spel, serier eller sport? Har du bäst, mannen? Jag har spelat rätt så mycket faktiskt på datorn. Rust, där grottade jag ner mig som fan. Jag har spelat hur mycket som helst. Jag älskar det spelet, men jag har inte tid att spela Rust just nu. Annars så spelar jag rätt så mycket på PS4. Men det får jag inte tid att göra längre heller. Barna tar över den konsolen och så får jag i princip titta på. Så serier. Ja, jag brukar grotta ner mig i serier ibland faktiskt. Det kommer i vågor kan man säga. Nu var det ett bra tag sedan som jag kollade på några serier. Men när jag väl kollar på någon serie. Jag kan inte säga jag har en specifik serie. Walking Dead, den måste jag säga, den älskar jag, men det var säkert ett år sedan som jag kollade på den nu. Så jag har tappat lite grann, men det gör ingenting, för när jag väl börjar titta, då sträckkör jag alla avsnitt som har kommit, så då jävlar kör man hårt, men ja, sen har väldigt blandade serier faktiskt. Jag kan klippa in några namn här, jag kommer inte på ett enda namn just nu, men det händer att jag kollar på serier med sport. Inte för 5 öre, jag gillar inte alls någon som helst sport. Det måste jag faktiskt säga. Jag har ingen sportintresse alls. Så ja, så är det. Sen har vi Alexander Sandberg. Är du och din fru skilda? Jag har aldrig varit gift. Ja, vad säger man mer om det? Nej, jag har aldrig haft en fru. Jag har haft en sambo. Vi bodde ihop i 6 år, det vore väl något. Men nej, vi bodde ihop i 11 år faktiskt. Så ja, fick några barn på köpet, kan man lugnt säga. Men henne vart jag av med för över ett år sedan. Men vi gjorde slut för över ett år sedan. Och över ett halvår sedan som hon flyttade ut i alla fall. Så ja, så är det med det. Vad har vi sen? Ludvig Stålhammar. Vad är ditt mål med YouTube? Ja, det är en bra fråga faktiskt. Varför gör jag det här för? Jag gillar att redigera. Lägga ut videos. Jag har gjort rätt så mycket galna videos för länge sedan. Men jag gör det fortfarande. Självklart. Det visar sig ju. Men ja, vad är mitt mål? Jag skulle faktiskt vilja leva på YouTube. Det vill väl de flesta som håller på med YouTube. Så det är väl inte ensam om. Men det skulle vara riktigt kul att kunna utöka till 100% och se var man hamnar då. Det skulle faktiskt vara målet. Ja, men det är ett brinnande intresse, så det är väl det som jag skulle vilja jobba med. Det kan jag säga faktiskt. Ja, kunna försörja sig på YouTube. Inte på grund av sponsring eller något sånt, utan det är bara ett plus i kanten. Och ett väldigt stort plus i kanten. Men kunna tjäna pengar på videosen och få det generera så att man går runt i månaden i alla fall. Bara det skulle göras så att man kunde säga upp jobbet för att kunna hålla på med det här på heltid. Wow, det skulle vara drömmen. Då skulle jag kunna ägna lite mer tid åt videorna och förhoppningsvis att de blir bättre än att bara sitta här och uggla i min lilla källare. Ja, det är väl det. Och sen har vi Emil Fredriksson. Sista frågan här. Vad jobbar du med något annat än YouTube? Ja, just det. Jag har redan vänt blad. Det lät som samma fråga, men ja, vad jobbar du med något annat än YouTube? Ja, jag är montör på heltid. Jag är förälder. Halvtid blir det ju. Jag har barnen varannan vecka, så ja, det är fullt upp. 100% jobb, 50% förälder, 100% YouTube i princip. All fritid går åt till att klippa videos och spela in, så ja. Så det är väl 250% man kör på, så rakt in i kaklet. Ja, men det är väl det. Jag är montör som sagt, så ja, monterar. Det har jag berättat i någon annan fråga här med säkert ett par tre gånger nu, så ja, återkommande fråga. Sen kan vi gå tillbaka till
Veckans sponsorer. Vi börjar på Christian här. Han donerade 240 kronor. Och han skickade ett förlåtkort. Och bara det är ju, jaha, vad är det nu på gång? Jag tryckte på den så fick jag fram en flaska Lafroy 350 ml så snabbt som möjligt. Jag har ingen aning om vad Lafroy är direkt. Ja, jag tror att det kan vara en whisky. Och så snabbt som möjligt. Så det låter ju trevligt. Så hinka. Jag kan göra en variant där dricker du flaskan. Nej, vi får se vad som händer. Men ja, tack så mycket Christian. Ännu en drickavideo, en fyllevideo. Det blir trevligt. En flaska Lafroy så snabbt som möjligt. Ja, men det blir bra titel på den videon. Så tack så mycket Christian. Sen har vi Benny 100 kronor. Ja, 5 stycken dubbel cheeseburgare plus stor cola på snabbast tid. Den låter intressant. Den kör vi gärna på. 5 stycken dubbel cheeseburgare. Ja, det är inga problem, det tror jag inte. Den går nog ner snabbt. Så ja. Den ser jag fram emot. Tack så mycket Benny, igen. Benny är en stor sponsor där. Han har sponsrat många videos. Vad har vi sen då? Sen har vi Niklas, 219 kronor. Köp en flaska bäska droppar och drick i en video. Oh. Är det en flaska som jag inte sett fram emot, som jag har haft en aning om att den kommer komma, då är det den här, bäska droppar. Ja, tack så mycket Niklas. Den flaskan blir intressant att prova på sen. Jag kommer nog försöka dryga ut på ett lite så man får lite reaktioner så när man smuttar i sig den där flaskan. För den ska man ju njuta av. Ja, jag har druckit bäska droppar på en liten sån här shot för länge sen. Men jag har för mig att det var fan den värsta som jag druckit. Och den slog nog fan gammeldansken tror jag. Det var jag för mig. Men jag ska inte säga något säkert nu. Men ja, intressant att spela in den i alla fall. Fy fan, den kommer bli jobbig. Det tror jag nog. Så tack så mycket Niklas. Sen har vi Jesper. 240 kronor som skickade ett kort där det stod räddaren i nöden. Och när jag öppnade det kortet så stod det kebabpizza med kebabtallrik på och öl. Jeppe. Jag måste säga, fy fan, jag skrattade rakt ut när jag såg det där kortet. Så jag bara fick bilden framför mig. En stor kebabpizza med en kebabtallrik på. Fy fan, vilken syn. Det bara... Åh jävlar, den kommer nog bli maffig. Så den kommer bli intressant att spela i. Fy fan, den kommer nog bli tung tror jag. Det kommer bli ett berg. Men wow, den ser jag fram emot att spela in. Så tack så mycket Jesper. Det var de frågorna vi hade för den här gången. Tack så jättemycket för frågorna. Tack så jättemycket för sponsorerna. Och vi ser fram emot många videos den här gången. Bäska droppar. Ja just det. Lafroy. Cheeseburgare och kebabpizza. Och vilken var det mer? Räkor med skal. Ja just det. Pucko får vi se med. Ja, men jag har några lediga dagar framöver som jag kommer få fullt upp på. Så det kommer jag behöva för... Fy fan, det är tunga videos. Men tack så mycket för att ni tittade. Ge gärna en tummen upp och glöm inte att prenumerera, dela och skriv ett par rader nedanför. Så syns vi till nästa gång. Ja, hej då! Klockan är 10:10 och det är dags att redigera. Hej då!